Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen, men här har jag Kai. Tjena, tjena. Han är inte uppmickad, men det han ska få göra idag är att han ska få testa VR. Vi ska visa upp två stycken spel, tänkte jag. Superhot VR och Gorn. Kai ska få börja med att testa Superhot, så vi ska se hur det går. Okay. Don't die. No death challenge. Kolla på skärmen, vad säger du att du ska göra? Vänster. Please put your headset. Ja, kolla uppåt. Fan, nu lossnar jag. Grabba tag i det där headsetet ovanför. Ja, men just... Oj, jaha. Vad är det? Hälsa. Fan, det ligger en pistol här. Ja, ta upp den. Oj, jävlar. Raise your hands. Okej. Okay. Det är en jävla trappa här, alltså. Oj, jävlar. Oj, jävlar, vad är kan man gå ner? Nej. Bara stå där. Kom ihåg att rör du dig så går tiden. Jävlar så. Så att står du stilla, står han stilla. Så om du börjar vifta med händerna så kommer han röra sig snabbare mot dig. Jag värmer upp här, vet du. Fan. Ta den här. Nej! Jag testar någon annan diskett kanske. Det är så kul. Fan. Vad står det? Speed? Ja. Mm. Ah. Okej. Får du välja en bana? Mål. Nu kör jag. Okej, okay. Closing down. Åh! Oh! Men laddar jag om? Jag är här. Jaha. Ja, men vad är det här? Jag blir skjuten. Testa röra dig långsammare. Okej, ja. En annan vill jag ha lite... Okej, ja. Okej. Jag har ingen vapen. Jag har en... Nej! Det är helt stört! Det är graveyard. Fan, ja. Med. Jaha, ska jag tala med ur det här eller?
Ja, men vad fan skulle jag göra? Fan är den där då? Där. Ja, du blev precis skjuten. Nej! Jo. Nej, jag sprack byxorna tror jag. Jag skojar inte när det sprack. Sprack i grenen? Ja, det var i grenen. Ja. Nej, igen! Nej, jag revar i byxan. Nej, du överlevde, du överlevde. Nu ska du ta den där grejen in och gå ut igen. Nej. Vad är det här? Låret, vet du. Jag får gå ner på ett annat knä. Så, så. Okej. Okay. Herregud! Ja, hur kändes det där? Ja, det här var ju skitcoolt alltså. Jag kan spräcka fler byxor. Det var inte så farligt. Kolla. Ja. Ja, det här var så jävla fränt. Nu ska jag försöka klå din tid, tänker jag. Ja. Utan att spräcka byxorna. Ja. Så här. Välkommen ut i verkligheten. Nej! Ja, så. Kula. Jävel! Super. Vad fan fick du nu då? Hot. 1478. Kör den en gång till då, ska vi se.
Sådär. Nu ska Kai få testa ett annat spel, ett helt annat spel som heter Gorn. Och det går ut på att man är på en arena. Vi tar en sköld, vi tar ett svärd. Hej kungen, varsågod. Let's go. Bom, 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 bom. Och det är ett sticksvärd, så det är dumt mot de här armonisterna. Kom då, lille Bosse. Du har en fot där, jag vill åt. Fan, vad är din hand här för? Men vad fan ger? Fan vad många han var. Jaha, det här är jag. Oh, yeah. Den är också tvåhand, så du får släppa skölden nästan. Nej men... Va? Ja. Oh, herregud alltså. Och så hälsar du på kungen genom att trycka upp händerna i luften. Oh!
Nej. Vad fan, vad det är alltså? Stå still, Johan. Backa två steg. 1, 2. Oj. Fan. Han är lite, jag vet inte, cederträ. Oj. Nej. Måste jag ha någon vassare alltså. Backa ett steg. Den stansen kan du hålla. De kommer till dig. Du, de har inte tränat ben de här killarna alltså. De skippar dig. Ja, den där är kaxig alltså. Helvete. Kan man kasta spjutet? Vad fan är det här? Åh, coolt! Det här är helt stört! Jag har inget vapen. Nej. Från vad då? Jag blir skadad tillräckligt mycket och sen dödar inte honom, då dör du själv. Ja, kära tittare, då har ni fått sett lite VR. Vill ni se mer VR på kanalen, ge era klippet en tumme upp. Ska vi fråga, vad tyckte jag Kai om VR? Jag måste säga att det här var bland det coolaste jag testade. Alltså, det är tecknat och allting sånt där, men man sugs verkligen in i spelet. Alltså. Jag har ju tvärs över gatan nästan, alltså, vill jag bara gå. Alltså, så är det helt otroligt, skithäftig upplevelse. Ja, lämna nu gärna en kommentar vad ni tycker om VR, vad tror ni om VR och har ni några tips på VR-spel så lämna en kommentar. Glöm inte heller att prenumerera så ses vi helt enkelt nästa avsnitt. Hej! Hej! Okej. Okay.